Hallo Lopopozo da Podcast Minute Video. Und ich schaue jetzt mit der Razer 60s. Oh. Hör Musik mal. Red Bro. Play Game. We choose the blue one. Select track. Jag hoppas på att streama de här. Det gjorde man. Oj. Oj. Flyttig. Nej! Var ligger jag platsen ligger jag på? Står inte. Måste kolla på kartan. Jag ligger fyra. Jävla fucking. Hatar den här svängen. Tänkte inte på att jag skulle gjort det lite tidigare den här gången eftersom det varit så varje gång. Och tog ut på gräset och kanske jag började tänka på att liksom att jag hade gjort lite bättre uppläggning. Vinner jag nu? Ja, jag vann. Tack för att du tittade, jag vann. Jag fick 100 poäng för jag vann. Ja, det var allt. För mig tror jag. Hejdå.